allesammans och välkomna till en helt ny vlogg. Exakt. Trevligt. Just det. Mm. Och vi vill ju först börja med att tacka för alla lyckönskningar och alla hurrarop och alla ni som framförallt kollade på förlovningsvideon. Exakt. Tack snälla för det. Du är fortfarande happy wife. Kär och galen. Ja. Mm, det är jag. Verkligen. Inga skakar inte någonstans. Jo, jag är du är också kär och galen. Snälla någon, annars hade jag ju aldrig friat. Vad nej, tror du? Nej. Nej, jag är superlycklig. Ja, nej, men vi tänker att så här att vi visar huset. Mm. Det är inte mycket att visa. Nej, men det är ju inte stort. Nej, men vi inte. Har ju ändå liksom pimpat det lite. Jo. Och det här är vårt tredje år. Eller 2,5 sommar har vi haft det, kan man säga. Ja, 2,5 sommar ja. Ungefär. Och vi tar ju det liksom i lagom takt. Ja. Vi stressar inte fram massa grejer. Utan... Det ska byggas ut och det ska bli någon pool i framtiden. Och jag ska också bygga en takterrass så att vi ser... Alltså havet är mycket bättre än vad vi gör idag. Men en nyhet i år. Mm, vad är det? Ja, men det är ju, alltså vi pekar dit nu ja. Då. Det är ju huset som har kommit dit och som kom hit på en jävla lyftkran. Just det. Och så har vi byggt en jättefin terrass till det här huset. Det ska ni få titta på också såklart, men det kör vi lite senare. Först så bara, vi visar bara kåken och sen går vi in. Ja, och slurpar i oss. Nu bara kör vi. Och ser vårt lilla hus. Precis. Är ni redo? Boom! Ja, men innan vi glider in i huset så måste jag ju visa mitt nybyggda bord som jag och grannen faktiskt byggde här den här sommaren. Väldigt nöjd med det här bordet måste jag säga. Förstår det faktiskt. Vi hade ju ett bord som tillhörde de här stolarna förut. Mm. Och det hade ju liksom gjort sitt och det var för litet och allt det där. Just det. Vi får visa dina fina kuddar också Sara. Ja just det. Ja, de är tjusiga. Mycket tjusiga. Eller hur? Den avdelningen vi nästan utnyttjar mest, bortsett från kanske våra sängar. Den här. Här älskar ju barnen. Bubbel, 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 bubbel. Exakt. Välkomna in. Tack säger vi då. Till vårt lilla crib. Till vårt lilla crib. Uh-huh. Vi börjar i vårt fantastiskt fula kök som också är lite för lågt. Uh-huh. Det här har vi liksom velat lyfta ut från dag ett, men vi har bestämt oss för att vi ska skynda långsamt. Exakt. Det ska ju byggas ut och massa såna här grejer och då har vi inte bråttom. Men det är för det första, det är 5 centimeter för lågt. Mm. Väldigt irriterande. Men det funkar ju faktiskt. Ja, det funkar. Ja. Spisen, väldigt snabb. Det är bra. Koka vatten, like that. Den här lilla hörnan kanske inte ser så märkvärd ut. Men den tog 3 år att liksom hitta rätt möbel. Exakt. För eftersom det här huset är så jäkla litet, om man ska bo här i många veckor, så gäller det att hitta de rätta möblerna som ger bäst liksom förvaring, men också att det inte blir för stort. Alltså, skrymmande liksom. Exakt, så att inte möblerna blir för stora helt enkelt. Just det. Så den här lilla stringhyllan passar liksom perfekt i den här ytan så att man liksom inte störs när nej. Man går in här på toaletten. Bra litet kaffekorner. Exakt. Saras lilla verk. Ja, exakt. Och där uppe ska ju vara lite örter också. Just det. Kan inte du prata lite om det där istället? Det kan jag göra. Ja. Och vad ska jag säga om det här då? Det är ju sjukt jävla bra hylla liksom. Så man kan ha glas och lite piffiga saker. Ha alltid lite goda tomater och grejer där. Ja, den är från Farm Living. För er som undrar. Bo, ljuslyktor, älskar. Rislampa tycker jag är kanon i ett sommarhus. Och tidigare då, om vi har några gamla bilder, då hade vi ju ett avlångt bord här. Ja, men precis. I samma serie som de här stolarna. Och jag kan ju säga att stolarna är fortfarande inte min absoluta favorit, men vi byter ut lite långsamt helt enkelt. Men vi är nöjda med det här runda bordet, det gjorde att vi fick asmycket mer space. Runda marmorbordet, Martin. Marmorbordet. Marmorbordet. Det här måste jag ju säga, nu måste vi choppa över till det här, för det här är ju min favorithörna. Just det. Ha, hur trevlig är inte denna hörnan liksom? Verkligen. Puffen är ny för i år så man kan slänga upp fossingarna. Och jag vet inte, heter det Melli? Ja, Melli. Jättefin soffa som vi gillar och den här tavlan älskar ju jag. Everything I have. Den här tavlan kan man kolla på lite grann varje dag och upptäcka nya saker. Exakt. Och den är ju bara så där stor och ja, en liten masterpiece. Den är bara stor och vadå? Den är bara stor och härlig, stor och fin. Jag gillar den väldigt mycket.
Vi ska väl också säga att den här skänken, den köpte vi ju år ett. Den är vi asnöjda med. Ja. Sara har pimpat med lite grejer och här blir liksom en sån där... Allt i allo. Det där är ju skräpigt, men det skiter vi i. Ja. Men, så, på ditt favoritställe. Berså. Ja, där har vi köpt mycket fina grejer. Där hittade vi det här bordet och det ser ju litet ut så in i bomben. Och det är det ju också. Det är ett Kina-bord. Just. Och det är jäkligt bra med Kina-bord. För de kan man liksom sätta bord på bord om man ska ha lite tapas och grejer. Och det funkar alldeles utmärkt så här. Hur menar du bord på bord? Ska man sätta det bordet på det bordet? Nej, på typ det utebordet. Och sen kan man sätta massa tapasgrejer på. Just det, men det har vi ju aldrig gjort. Nej, men man kan. Och det kan vara ett det är roligt, nu får man sådana här tips. Jag har aldrig hört henne säga så här. Vi ska sätta bord på bord. Det har väl för fan aldrig vi diskuterat. Nej, men det var liksom vild idé. Ja, det vild idé. Ja, vad vi försöker säga är att det här bordet är ju så superlitet och så supergulligt och superlätt. Men det passar så jäkla bra in i vårat lilla space här utan att det liksom dödar. Ja, det är bara det dödar inte utrymmet. Nej, exakt. Ja. Helt perfekt. Och sen en liten ny utematta har vi också köpt. Den just. Vi också har. Åh jävlar. Här är Jesus. Från Nordic Knot tror jag det heter. Ja, det gör så där så att man... Jättefin gutematta. Ja, gute kanske det heter. Heter det... Gute eller gute? Fast, ja, jag vet inte. Man får väl säga hur man vill. Just det. Det här är också roligt, för den här lilla pjäsen köpte vi och blev så här förvånade när den kom hem och bara, men vänta, vad är spegeln? Vi trodde det var en spegel i mitten. Ja, exakt. Men det får man tydligen fixa själv om man vill ha det. Okej, okay, då tar vi oss vidare till vår stora hall jag kan ta över. Ja, exakt. Varför skulle jag ta över just i hallen? Det fattar jag inte. Det passar dig bra. Välkomna till hallen. Tackar. Här kommer man ju då in normalt. Oj, sätt då. Oj, nu visade jag huset där. Nej! Då gör vi om det. Då gör vi om. Jag har ju tydligen blivit någon kepskille den här sommaren. Tre kepsar rikare va? Och då blev jag tre kepsar rikare. Det blev den här vinröda, det blev en svart. Och alla blev... är liksom samma fanger. Det är trucker keps. Och samma märke och allting. Ja, jag är så jävla till... typiskt snubbig att när jag hittar någonting jag gillar så köper jag flera av det som man har. Toppen. Det här är ju kanske inte mycket att visa. Nej, det är vad det är helt enkelt. Den här lilla pjäsen är ny. För i sommar, här kan, ja, ni ser ju vad det smidigt är. Smidigt bara. Jäkligt smidigt bara. Och de här två garderoberna sväljer hur mycket som helst. Och det är precis det man behöver. Sen har vi ju då det som ska bli barnens rum. Men som idag är ditt, Sara. Och mitt, Stellas mitt och sovrum. Ställa sovis, ja. Du får... Här har vi ju målat i en riktigt jäkla läcker favoritfärg som heter... Heter den Minty Breeze från Jotun? Alltså den här färgen är brutal alltså. Ja, den är väldigt fin. Nu är det ju så här. Dels det här, Sara. Myggnät har Sara. Sara sov ju där inne med Stella. Vi har ju slutat sova ihop sedan 4 år tillbaka. Ja, exakt. Så, skitsamma i myggnätet då. Färgen är jättefin. Det kanske känns lite mörkt på bilden här. Ja. Och det är det också. Men det är jävligt mysigt. Det är skit jävla mysigt. Visade du fina... Och vi målade in taket också. Det är något jag kan rekommendera om ni ska måla om. Måla in taket i sovrummet. Ja, här har jag visat. Får du visa där? Ja. Jajamensan. Och den fina lampan från Berså som går väldigt bra i ton med väggen. Ska jag passa på att säga att det här är inget samarbete med Berså? Lite bara, jag fick lite betalt här innan. Nej, det fick du inte. Men det är billigt att bara säga. Det är sjukt snygga grejer. Ja, hon är grym. Ja, hon är grym. Då går vi över till, och så vill man ju dra den här sägningen som är helt förbjuden att säga. Ja, säg det inte då. Välkomna till... Men det är ingen jävla verkstad. Nej, nu sa jag i alla fall. Du fick bipa det där också, Moa. Men det är ingen jävla... Som sagt, vi sover ju inte ihop längre. Så att det här är mitt och Fabbes rum. Ja. Och därför har vi också tryckt in sängen mot väggen. Vi tycker det är lite najsigare för Fabbe. Praktiska skäl, helt enkelt. Ja, ibland sover han på den här sidan också. Ja. Och har också trillat ner. Ja, där nere i hörnan, intryckt bakom garderoben, har vi ställt AC. Ja, exakt. Men... Har du berättat om vår färg här också? Ja, men det är ju din favoritfärg. Är det Tudor eller? Nej, det är Tudor. Det är Tudor. Så jäkla fint. Det här rummet är ju också nymålat. Och för att bäst visa hur snygg den här färgen är så är det ju finast att liksom filma någonting vitt. Ja. Ja, det är verkligen. Den är brutal i alla fall. Den är jättefin.
Så kan man stå här borta om man vill också. Ja. Ja. Det kan man. Ja. Ja, det ska vi kika snabbt på badrummet också. Ja, men det gör vi. Jag kan ju gilla den här grejen, om du står kvar där. Ja. Jag kan gilla det här. Det är nästan som man har, du vet, man bor på Östermalm och har 4 rum i fil. Just det. Fattar du vad jag menar? Fil gillar vi. Fil, 4 rum i fil. Så att vi gör en... Vi gör en... Sara. Jättetråkigt. Don't quit your day job. Nej. Jag gör en snabb åkning från sovrum till toalett. Är ni med? 1, 2, 3. Boom! Ja, nu skulle jag ju tända upp här. Det skulle ju vara upptänd. Det var ett litet... Ja, det är inte så märkvärdigt. Det är en liten duschhörna. Det är en liten tvättmaskin. Där var Sara. Ja, vad händer här egentligen? Inte mycket. Nej, här gör man sina behov. Ja. Eller? Ja. Krasst. Men det är typ fräscht liksom. Men den är faktiskt fräsch. Ja. Sen finns det ju liksom en tanke på kanske om den. Ja, det ska göras om helt enkelt. Ciao! Boom. Okej, nu har vi tagit oss bakom huset som ni alldeles strax ska få se. Men först ska de få titta på hur det såg ut när det liksom anlände, tänker jag. Just det är en bra idé. Vi börjar där då. Varsågoda. Det är spännande, Fabian. Vad är det som kommer nu då? Wow! I'm so excited! Alltså på riktigt, när någonting är så mycket finare live än vad man har kunnat ana, ja, då blir man ju så glad! Då blir man väldigt glad. Ja, den var magiskt fin faktiskt. Så jäkla bra! Hur de ska få bort remmarna. Hur de får bort remmarna? Jag är redan orolig över det. Ja. Hur får de bort remmarna? Vilken tur att inte du som gör det här då. Ja, det är en jävla tur. Ja, ja. Jag känner att det är nästan som att jag gör det. Är det så? Vad säger du, Fabian? Det är bra. Det är ingen bil i lekstuga ni får. Mamma, snälla, får jag filma? Ja, snart, hjärta. Ställa. Stanna här. Jag filmar. Ja. Ser inte huset. Nej, men du ser här. Kolla, där i kameran. Jag ser henne så springer. Ja, inte trycka. Tada! Välkomna. Här, mina vänner. Hit går jag för att dricka morgonkaffet och så har jag morgonsolen i den riktningen. Och så sitter jag och lyssnar på kyrkklockorna och så tycker jag livet är helt fantastiskt. Låter härligt. Jätte härligt. Mm. Ja, då, det här är ju ännu mindre än det andra huset. Men vi har byggt en liten fin spaljé där. Den var väldigt fin. Ja, tycker du också det är fint? Ja, vad bra. Ja. Vi pratade ju ändå ihop oss innan. Ja, vad vi skulle säga. Sa jag rätt sak nu då? Ja, du sa rätt sak. Det här är ju vårt lilla gästhus kan man ju säga. Ja, det här, ja, det är inte kan vi säga utan det är vårt lilla gästhus. Ja, men precis. Det här har vi byggt för dig. Om du kommer hit och hälsar på hos mig och Sara och Fabian och Stella så är det här du kommer att få bo. Men det är bara väldigt bra kompisar och släkt som får komma och hälsa på. Väldigt bra kompisar enkom som får komma hit och hälsa på. Så kanske inte just du då. Vi vet inte. Kanske. Ja, men då så. Ja, men kom in. Här sitter nu Fabbe. Han älskar att sitta i den här våningssängen. Ja, han tycker det är mysigt. Hej, hej Fabbelito. Tjena. Vem är du? Fabian. Heter du Fabian? Mm. Vad heter du efternamn då? Fabian Björk. Snyggt. Ja, vad härligt. Och då kan vi väl berätta... Nej, så här, Sara. Berätta du om den här våningssängen istället. Det kan jag göra. Ja. Det här är då en IKEA-våningssäng. Just som det. Som Moa ska måla in. I väggfärgen. Just det, men du skulle måla in den i väggfärgen. Nästa år. Du sa på en gång. Våningssäng måste måla. Exakt. Den ska målas. Pappe och jag ska göra det nästa år. Det kommer inte att hända, det sa jag på en gång. Varför tog vi inte bara en vit säng? Nej, men det vill vi inte ha. Nej, skitsamma. De små personerna som kommer hit och hälsar på, de får bo i våningssängen. Och mormor. Och här har vi då en till, vad vi tror heter gutematta. Och ny matte. Just det. Och här har vi en fin dubbelsäng med en liten pall. Aj! Oj, förlåt. Sara har hängt upp en fin tavla där. Lite krokar.
Men du Sara, väggfärg då, vad har vi här? Är det Tudor igen eller? Nej, kokos Martin. Kokos är det ju. Ja. Inmålat i... Och så har vi en stege här så vi kan klättra. Ja, det är kanske det viktigaste av allt, stege som man kan klättra i. Ja, vi saknar väl lite grejer också, eller hur? Ja, men exakt. Vi tar ju också lite tampö. Men vi ska ju pimpa här med lite gardrå, eller förvaringsmöbler. Och det ska komma lite lampor och ja. Någon spegel och lite sådär. Just det kommer. Det. Och ja, men vi är nöjda. Väldigt nöjda. Framförallt verkar ju gästerna som har varit här i sommar vara väldigt nöjda med, med sina sovplatser. Ja, ingen har klagat. Försöker du gå ur bild? Ja, men du låter mig inte. Nej. Okej, det var ju nästan... Det var alldeles. Ja, det var alldeles. Och henne sover i vagnen! Ja, Stella sover i vagnen. Ja, hon är inte... Ska vi också säga. Hon får inte vara med just nu i alla fall. Nästa gång. Ska vi gå ut och göra någon sorts avslut på den här vloggen? Ja. Det tycker jag. Ja, men det var väl hela touren. Exakt. Tack för att ni har tittat. Mm, tack. Tack för att ni så här kommenterar och gillar. Och gör ni får det? Ja, vet nej, gör det. Vi hoppas att ni kanske gör det. Kanske ingen som har gjort det. Nej, jag tror det. Nej, men fortsätt gärna häng med oss. Nästa gång vi ses så ska vi göra en... Då blir det heta stolen med dig. Q&A. Då blir det Q&A. Mm. Då ska vi svara på alla frågor om Åre. Ja, vi har ju mycket, vi får mycket frågor om våran flytt till Åre och sådär. Mm. Och det ska väl bli en house tour där uppe också, tänker jag. Ja, det blir det ju i sin om tid. Ja, i sin om tid. Tack för bra surr. Ciao. Hej då. Hej då. Hej då.